I diset skymtar den nya Recife Skyline. En taggig och konstlös samling skyhöga hotell som varje dag tar emot tusentals turister från USA och Europa. Varning för hajar står det på stora skyltar längs stranden. Hajar i vattnet och hajar på land. För så fort mörkret sänker sig ökar trafiken längs de breda avenyerna som knivskarpt skär genom turistområdet och de fattiga favelerna. Det är både brasilianare och utländska turister i bilarna. Strålkastarna är som hungriga ögon som letar efter villebråd. Många VM-turister här i Recife kommer både för att titta på fotboll och för att köpa sex. Det här är ett av stans mest kända prostitutionsstråk. Här står det flickor i nästan varje gathörn och väldigt många av dem är minderåriga. Brasilien är på god väg att gå om Thailand som sexturistmål. Organiserade illegala nätverk erbjuder resor på internet som bland annat lockar med minderåriga prostituerade. Inaldo Meneses är polis och känner väl till situationen. Gente, a gente vê aqui a prostituição de menores, né? Só que o nível delas é um nível assim, elas são muito pobres, são sujas e elas geralmente se prostituem pelo tráfico. E absurdamente a gente vê que os clientes têm um nível elevado, carros bonitos, têm um poder econômico elevado. Esses clientes que param aqui para fazer programas com essas meninas. Problemen växer i takt med den ständigt ökande strömmen av turister. Ett evenemang som VM gör situationen ännu mer akut. De här flickorna, de kallar sig Vanessa och Isabella, står i ett gathörn längs Avenida Conselheiro Aguiar. När jag frågar hur gamla de är, säger de 18 och 20. 3 år är jag. Jag har redan 15 år i dag. Comecei de menor. Have you seen very young girls who are out in the streets? Tem 15, 14, tem de menor muitas de menor nessa área. Mas lá para baixo você não vai encontrar muita mulher, mas lá em cima. En rad frivilligorganisationer arbetar tillsammans med myndigheterna i Recife och andra städer för att stoppa sexhandeln med ungdomar och barn. En av dem är Svenska Childhood. Det är en svår uppgift eftersom grundproblemet är den utbredda fattigdomen. Sex med ett barn i Recife kan kosta så lite som 15 kronor. Much less than this. Yes, some we have cases in office that they do sexual things, sexual service for food, for a plate of food. It's very easy to do this with children. First, if they are really poor, and if you. Normally they are very well organized. The customer is very used to use this kind of thing, to abuse. So they are very strategic too. I mean, it's like a predator with the animal. So it's very easy. If you do food or perhaps clothes. We have cases, lots of cases here. FN uppskattar att 250 000 barn och minderåriga utnyttjas sexuellt i Brasilien. Men ingen vet den verkliga siffran. I Recife är många hjälparbetare ute på gatan och stranden för att få bort sexhandelns offer från kunderna, drogerna och våldet. Muito perigoso. Tem muito cara que rouba a gente, que dá ali na gente, que leva o dinheiro da gente. Tem muitos que faz isso. Mas a gente tem que levar, muito perigoso. A gente só tem que levar a casa da vida da gente, né? O que importa é a vida da gente.
Inaldo berättar att en 14-årig flicka mördades i maj av en kund som inte ville betala. Men trots att en ny lag straffar pedofiler med upp till 25 års fängelse är det ytterst få som åker dit. Me sinto péssimo, não é? Porque eu imagino como se fosse minha filha, não é? E é uma menina que ela foi abandonada, não é? Abandonada, podemos dizer, pelo próprio governo, não é? Aí daí vem a mãe que abandona. É uma série de fatores que fazem com que essa menina se prostitua. E elas não têm nem noção do que estão fazendo, porque realmente são crianças. We talk about this kind of thing. Nara och hennes kollegor är medvetna om att deras insatser idag är som en droppe i havet. Det behövs ökad medvetenhet, mer pengar och kraftfullare insatser. One of the hardest thing to help them is that they don't recognize themselves as victims. So because of poverty, because of the situations of the families, because of the violence, it's like they are involved in a kind of in this kind of network. It's like they are earning money with this. Sometimes they think they are earning this money honestly.